För mig så är framtiden ytterst digital. Och det är väl det vi ska försöka behandla här idag. För vad betyder digitalisering? Vad betyder digitalt för politiken i Botkyrka? Den biten brottas vi fortfarande mycket med. Vi som politiker i Botkyrka, vi har egentligen aldrig sett digitaliseringen och en-till-en-satsningen och allt annat som vi har gjort i den här kommunen som ett plus i kanten på vår verksamhet. Som någonting lite extra. Vi har sett det som en förutsättning för oss att jobba. Vi ser det som nyckeln till framtiden. Och vi behöver jobba med att säkerställa att det vi lär ut idag faktiskt är någonting som är relevant för framtiden. Framtidens arbetsmarknad. Vi behöver säkerställa att våra elever återigen då är framtidsredo. Jag brukar försöka säga så här att vi behöver se till att samtiden är redo för framtiden. Och det är inte alltid helt enkelt att göra. Men jag tror att den strategi som vi med Tony i spetsen då, har tagit fram i Botkyrka kommun om att göra elever, vi har formulerat som så att eleverna, barn och elevers lärande ska barn och elevers lärande i en digital värld pratar vi om. Och den tror jag är väldigt viktig för att faktiskt kunna jobba vidare med de här frågorna. Det här är från World Economic Forum. Och där gör man, försöker göra en kartläggning, en global kartläggning. Där man försöker avläsa sambandet mellan digital mognad av ett land och utvecklingen kring de här frågorna. Och det här är en ganska komplicerad fråga och en ganska komplicerad bild. Men jag ska ta några saker kring detta. I stort sett är det alltså 4 kvadrater. Och den första kvadraten här nere, watch out. De har inte infrastrukturen. De har inte digitala mognaden. Och det händer väldigt lite. Nästa kvadrat, breakout. Kenya är väl en fantastiskt exempel på detta. Har inte riktigt infrastrukturen. Men där händer det grejer. Ni vet väl att hela det här konceptet med Swish kommer från Kenya. Och de har hållit på med det långt innan de kom till Sverige. Vi måste ställa oss frågan, var sker innovationen idag? Handlar innovationen om vem har mest pengar och mest infrastruktur? Eller handlar det om någonting annat? Om vi tittar på standout, då har vi Singapore bland annat. Sen har vi den fjärde kvadranten där uppe. Ja, där har vi Danmark, Australien, Sverige, Switzerland, Finland, Norway och så vidare. World Economic Forum, för några månader sedan, Sverige är en av de 10 bästa infrastrukturer i världen. Det går inte att ha det bättre än vi har det i Sverige kring infrastruktur. Men det står ganska still. Hur är detta möjligt? Och vad händer om vi inte tar den här bollen? Så låt oss titta på elevens vardag. Inte den vardagen som är schemalagd, som är obligatorisk, som är skolplikt. Utan den vardagen som kan vara den som ligger lite utanför. En onsdag i januari 2016. Den här eleven, det är en flicka. Hon är 16 år gammal och hon går på gymnasiet. Så här ser hennes dag ut. Hennes dag börjar klockan 6.45 med att klockan ringer 4 sekunder. Sen snosar hon och så ringer klockan igen. Sen instagrammar hon och så spelar hon musik och sen ringer klockan igen. Och sen instagrammar hon och så tittar hon på bilder och så Instagram och så Twitter och så Snapchat på kamera. Instagram, Snapchat, Spotify, lyssna på Spotify, Instagram, galleri, Twitter och Snapchat. Instagram, Twitter, galleri, Twitter, Snapchat, Twitter, Snapchat, Instagram, Snapchat, Snapchat. 8.25 har hon kommit till skolan.
Vi lever i en värld där utvecklingen går ganska fort. Det är inte helt lätt att hänga med. Det kommer att krävas mycket av skolan, av skolledare, av skolpolitiker på lokal nivå att liksom se ja, men hur ska vi i vår verksamhet se till att vi får rätt kompetens på plats vid rätt tillfällen och så vidare. Så. För det krävs ju en förändring av andra ordningen för att en digitalisering faktiskt ska leda till en utveckling och en förbättring. Som tidigare lärare då, om jag ska ta det perspektivet, så handlar det ju verkligen om att fundera kring hur man förändrar sin undervisning så att digitaliseringen blir en hävstång för lärandet. Inte göra samma saker som tidigare, men med hjälp av en dator, utan faktiskt jobba på ett annat sätt utifrån de styrdokument som man har. Och att faktiskt försöka nyttja tiden på bästa möjliga sätt. Och ett sätt som många pedagoger redan idag har tagit till sig och upplever som väldigt givande och bra, det är ju att flippa sin undervisning. Till exempel, för att nyttja tiden tillsammans med eleverna på ett smartare sätt. Och det här statement som står uppe på skärmen nu, det är det som vi utgår ifrån, vi som jobbar med digitaliseringsfrågor på SKL. Det genomsyrar alla verksamhetsområden och påverkar i allra högsta grad även skolan. Så att stötta i den förändringsresa som nu pågår för att faktiskt möta upp emot den här förändringstakten som vi befinner oss i. För vår del, jag har haft nöjet nu under de sista 2 åren eller vad det kan vara, se den mycket lilla grupp som vi utgjorde för 2 år sedan på Skolverket på ungefär 1,75% tjänst eller någonting sånt där. Nu expanderar till kanske 7-8 heltidstjänster. Och jag hoppas att vi ska liksom kunna åstadkomma riktig utväxling på det i termer av produktion av resurser som kan användas ut och att vi kommer att kunna vara ute mera och så för att föra frågorna framåt. Så räkna inte med något lägre tempo från vår sida. Det som jag ser som viktigt är att vi fortsätter att se till att vara någon form av punkt där man snabbt kan testa nya idéer och annat. Och standard är jätteviktigt att fortsätta jobba med. Vi hade de här skim och sånt som Robert pratade om. Så att fortsätta driva det här samverkansarbetet. Toppen, tack så mycket. Då tar vi har 2 minuter kvar och då är frågan, när vi ses här igen om 5 år, vad kommer vårt fokus vara? Och då Peter, du kan börja kanske. Alltså som man ser, alltså förändringstakten när det gäller digitaliseringen i stort är ju accelererande får man ju ändå säga. Alltså jag menar, de föreställningar vi hade om självstyrande bilar eller något sådär, är ju liksom, man tänkte att det låg väldigt långt fram i tiden, men nu finns de ju i praktiken och då betyder det att ja, snart så går det lastbilar fram och tillbaka mellan Göteborg och Stockholm som är självstyrande. Ja. Alltså det går fort och jag tror att vi kan inte riktigt föreställa oss vad vi skulle prata om 3 år eller så, för då har det hänt en massa saker som vi trodde skulle komma långt senare. Ja, tack så mycket, Stefan. Jag hoppas vi klarar med allt det här och hyvlat ner trösklarna så att det är enkelt i klassrummet. Alla är totalt ointresserade av det vi pratar om idag. Det här bara funkar, precis som 2 hål i väggen med elen. Det är ingen som bryr sig om elen hur det funkar. Tack så mycket.